jag ska åka med. Jag åkte och...
ai. Jag har ingen plan. Planen är att jag precis slutat jobba. Jag går i en storm på vägen. Yeah, no, it's just like, I don't know what it is. yeah. Ja. Vi kan ju höra så imorgon. Jag kan försöka ändå gå. Jag kommer jobba som dag i här men jag ses gärna. Jag behöver ju hålla en avfall borta.
تمام كان وقت الشوق أخبار اللي جنب. Men jag skulle ringa Alice också. Skriv till mig imorgon på tåget. Om det händer något kul kan jag möta upp dig på stationen. Ja, jag bär din väska. Okej. Ja, jag gick ju så vilse när jag skulle till det där jäkla stället. Ja.
precis.